Jag vill mest ringa och meddela dig att du har gått vidare. Jag ska strax få träffa Per Lernström. Och det är lite nervöst. Och här har du lycka till kramen. Ja. Den obligatoriska. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hej. Men att sjunga inför en stenhård, elak, vida känt, hårdare än någonsin, gör du? Hur känns det då? Jag blev ett måndagsbarn. Hela livet blev en helg. Sena nätter, tomma glas. 500 skjuter upp problemet för ett tag. Ditt mellanregister var jättefint. Du såg lite som en kyrkflicka. Du är inte redo. Jag ska inte säga att du är så här, att du inte kan sjunga. För det finns någonting där. Det blir ett nej för mig. Det är precis samma svar från mig. Jag är inte helt övertygad, så jag kommer också säga nej. Du var nästan ett ja, men det blev ett nej också. Det var kul att komma här bakom kulisserna. Få göra allt det här. Jag är ändå nöjd. Nu går vi vidare.